Okej. Vi tar en konstnärlig paus och så frågar du mig då. Okej, Erik Helgesson, det kom ju en dom i Arbetsdomstolen i onsdags. Målet är 77-20. Domen heter 36, tror jag. 21. Ja, vad handlar det? Ja, det kanske det gör. Jag kommer inte ihåg. Så kan folk gå in och läsa. Ja, ja, det går. Meddelade domar, Arbetsdomstolen. I alla fall, det är, kom en dom i det som vi har kallat för Portugalmålet. Och det var ju förra våren, sommaren, som vi varslade om sympatiåtgärder för att stötta hamnarbetarna i Lissabon, Portugal. Situationen då var att de var ju utestängda från sina egna jobb. Hamnarbetarpoolen blev så att säga utskuffad för en annan konkurrerande pool som arbetsgivarna hade satt upp vid sidan om. Och den hade ett helt annat kollektivavtal med en gul fackförening, eller så hade den inget kollektivavtal alls, det är lite oklart. Men i alla fall så började rederierna ta in folk från, eller terminalerna tog in folk från den här billigare poolen och försökte då bli av med både fackföreningen och kollektivavtalet. Så förra våren blev det ju förbjudet med stridsåtgärder i Portugal, och sen när de tillät det igen så kom det ganska hastigt på. Så vi fick en förfrågan om sympatiåtgärder, jag tror att det var dagen innan båten skulle anlända till, troligtvis till Göteborg. Och då gjorde vi en avvägning, och det är ju så i Sverige att man ska varsla 7 helgfria dagar i förväg om man ska genomföra stridsåtgärder. Men det finns vissa undantag från den huvudregeln, och det är ju inte så att stridsåtgärderna blir olagliga om man inte håller hela tidsfristen. Så vi tog en kalkylerad risk helt enkelt. Vi vägde eventuella böter eller konsekvenser mot chansen att vi skulle bli friade och vad det hade för betydelse för portugiserna. Så då varslade vi först med väldigt kort före. Och sen strax efter fick vi en förfrågan till om ytterligare en båt från Lissabon. Och då varslade vi, och inte heller då kunde vi hålla tidsfristen på 7 dagar. Utan vi var ute senare än så. Och så här, föga otippat så stämde ju arbetsgivarsidan oss för detta. Och sen har det varit en lång process. Och ja, inför huvudförhandlingen så var väl oron var väl dels att vi skulle få väldigt höga böter, eftersom arbetsgivarsidan insisterade på, ja, de ville ha, tror jag, 75 000 i skadestånd för varje händelse. Det var ju 3 händelser som var uppe. Och dels så var det ju frågan om att arbetsgivarsidan ville ha böter både till, eller skadestånd både till arbetsgivarorganisationen och APM Terminals, som man då ansåg var drabbat. Och allt det här skulle ju vara liksom ny praxis och försvåra framtida stridsåtgärder. Och helt enkelt öka insatsen i situationer när man kanske inte kan hålla tidsfristen eller sådär. Och domen blev uppskjuten, skulle ha kommit i juli, kom nu istället. Och utfallet blev, ska jag ju inte säga egentligen, eftersom vi förlorade, så tillvida att Arbetsdomstolen köpte arbetsgivarsidans argumentation att vi, Hamnarbetarförbundet, kände till att de här båtarna skulle komma tillbaka senare. Det kan jag ärligt säga att så var det inte. Och det var därför vi gjorde som vi gjorde. Att vi bedömde att om vi inte tar chansen nu och blockerar båtarna när de kommer, så kanske vi inte får någon mer chans att stötta portugiserna. Och det var därför vi gjorde som vi gjorde, helt enkelt.
Var det det som det mesta av typ huvudförhandlingen handlade om och så också? Eller så här, diskussioner om hur man kan förutse? Ja, det var mycket sånt här. Och jag tycker att det är en konstig dom på det sättet. För att det fanns liksom, det fanns ju inget stöd för det arbetsgivaren påstod. Att vi hade liksom hemlig kännedom om att de här båtarna kom i en viss turlista och med ett visst rederi och sådär. Mm. Och det fanns, så uppfattade jag det i alla fall, det var ju ingen av arbetsgivarsidans vittnen som stödde den uppfattningen heller. De spekulerade lite fram och tillbaka, men ja, det är som det är. I principfrågorna däremot så blev det ju inte som arbetsgivaren ville. Om man slår ut det så har vi fått 33 000 kronor i skadestånd per sånt här missad deadline för varsel. Och det är inte så jävla farligt. Det är inte någon ny praxis, utan det är ungefär som det har varit tidigare. Mm. Man, det kanske vi ska säga, vi fick alltså 100 000 i skadestånd. 100 000 totalt i skadestånd. Och de hade yrkat på sammanlagt 450 tror jag. 450 000, ja. Och det skulle ju dels innebära att böterna framledes var mycket högre, och det blev de inte. Och dels så förlorade arbetsgivaren den delen av målet som handlade om att man tyckte att både medlemsföretaget och arbetsgivarorganisationen hade rätt till skadestånd. Mm. Det innebar i sin tur att domen uppfattades som delad och att vardera parten fick stå sina egna rättegångskostnader. Så man kan väl säga så här att principiellt innebär domen egentligen inga förändringar från tidigare. Vi misslyckades, eller de lyckades, att övertyga arbetsdomstolen om att vi kände till det här och hade chansen att slå till mot båtarna senare om vi hade iakttagit fristen. Det är ju fel. Men rättegångskostnaderna i det här målet, om vi hade fått betala motpartens, de hade ju varit betydligt högre än skadeståndet. De är alltid höga. Ja, det är. De är väldigt, väldigt dyra jurister. Vittnena bor fint på arbetsgivarsidan. Men hur som helst, det här är ju liksom ingen fara. Så att sätt i backspegeln, för vi vet ju vad vi visste då. Och det var att de här båtarna kommer vid två givna datum. Ska vi iaktta varselreglerna så kommer vi inte kunna stötta portugiserna. Och då, ja, med facit i hand så tycker jag att det här blev helt okej. Det är ett pris man får betala för att kunna stötta andra människor i en riktigt kritisk situation. Så det är helt okej. Och ingen ny praxis. Ja, känns ganska bra, måste jag säga. Bra! Tack och hej! Trevlig helg! Ja.